Tjock. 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 Polis. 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 Besök. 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 Sätta. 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 Dansa. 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 Lejon. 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 Promenad. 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 Hård. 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 Mormor. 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 Nu. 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 Tjock. Tjock. Polis. Polis. Besök. Besök. Sätta. Sätta. Dansa. Dansa. Lejon. Lejon. Promenad. Promenad. Hård. Hård. Mormor. Mormor. Nu. Nu. Vår. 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 Känsla. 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 Leva. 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 Cykel. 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 Cykel.
Dö. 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 Växa. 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 Våt. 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 Dålig. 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 Potatis. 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 Caps. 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 Vår. Vår. Känsla. Känsla. Leva. Leva. Cykel. Cykel. Dö. Dö. Växa. Växa. Våt. Våt. Dålig. Dålig. Potatis. Potatis. Caps. Caps. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Lycklig. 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 Sälja. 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 Snabb. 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 Vänta. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Dryck. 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 Anka. Anka. Anka.
Anka. Fylla. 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 Stå. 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 Ha kvar. Ha kvar. Lycklig. Lycklig. Sälja. Sälja. Snabb. Snabb. Vänta. Vänta. Lära sig. Lära sig. Dryck. Dryck. Anka. Anka. Fylla. Fylla. Stå. Stå. Nacke. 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 Bröd. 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 Fisk. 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 Kock. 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 Frukost. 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 Fånga. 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 Fattig. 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 Hoppas. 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 Flyga. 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 Prata. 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 Nacke. Nacke. Bröd. Bröd. Fisk. Fisk.
Kock. Kock. Frukost. Frukost. Fånga. Fånga. Fattig. Fattig. Hoppas. Hoppas. Flyga. Flyga. Prata. Prata. Tå. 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 Ner. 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 Resten. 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 Avsluta. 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 Bära. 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 Baka. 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 Stänga. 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 Socker. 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 Skära. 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 Sluta. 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 Tå. Tå. Ner. Ner. Resten. Resten. Avsluta. Avsluta. Bära. Bära. Baka. Baka. Stänga. Stänga. Socker. Socker. Skära. Skära. Sluta. Sluta. Skrivbord.
Skrivbord. Skrivbord. Skrivbord. Sylt. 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 Skratt. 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 Billig. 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 Döda. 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 Ful. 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 Rör. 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 Ursäkt. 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 Runda. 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 Arbete. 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 Skrivbord. Skrivbord. Sylt. Sylt. Skratt. Skratt. Billig. Billig. Döda. Döda. Ful. Ful. Rör. Rör. Ursäkt. Ursäkt. Runda. Runda. Arbete. Arbete. Smörgås. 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 Behöver. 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 Bok. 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 Delfin. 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 Delfin.
Snabbt. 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 Vatten. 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 Öppna. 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 Frånvarande. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Långsam. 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 Smörgås. Smörgås. Behöver. Behöver. Bok. Bok. Delfin. Delfin. Snabbt. Snabbt. Vatten. Vatten. Öppna. Öppna. Frånvarande. Frånvarande. Ha på sig. Ha på sig. Långsam. Långsam. Ledsen. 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 Växla. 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 Mor. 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 Slips. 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 Brun. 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 Ägg. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Fråga. Fråga. Fråga.
Fråga. Mycket. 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 Borsta. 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 Ledsen. Ledsen. Växla. Växla. Mor. Mor. Slips. Slips. Brun. Brun. Ägg. Ägg. Känna till. Känna till. Fråga. Fråga. Mycket. Mycket. Borsta. Borsta. Falla. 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 Leende. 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 Gris. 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 Katt. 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 I. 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 Skön. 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 Fläsk. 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 Ris. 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 Kör. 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 Farfar. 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 Falla. Falla. Leende. Leende. Gris. Gris.
Katt. Katt. I. I. Skön. Skön. Fläsk. Fläsk. Ris. Ris. Kör. Kör. Farfar. Farfar. Sur. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Sitta. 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 Lärare. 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 Bära. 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 Dotter. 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 Tå. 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 Smutsig. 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 Anlända. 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 Myra. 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 Sur. Sur. Ring upp. Ring upp. Sitta. Sitta. Lärare. Lärare. Bära. Bära. Dotter. Dotter. Tå. Tå. Smutsig. Smutsig. Anlända. Anlända. Myra. Myra. Mjölk.
mjölk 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 små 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 rena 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 bakåt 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 komma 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 blåsa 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 håll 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 tunn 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 molning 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 tacka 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 mjölk mjölk små små rena rena bakåt bakåt komma komma blåsa blåsa håll håll tunn tunn molning molning tacka tacka kropp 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 hjälp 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 gaffel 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 börja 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 börja
Säker. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Jobb. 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 Vilja. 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 Brorsan. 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 Baseball. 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 Kropp. Kropp. Hjälp. Hjälp. Gaffel. Gaffel. Börja. Börja. Säker. Säker. Stanna kvar. Stanna kvar. Jobb. Jobb. Vilja. Vilja. Brorsan. Brorsan. Baseball. Baseball. Kärlek. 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 Elefant. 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 Färg. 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 Inbjudan. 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 Spela. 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 Blåsigt. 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 Kort. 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 Skriva. Skriva. Skriva.
Skriva. Se. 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 Närvarande. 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 Kärlek. Kärlek. Elefant. Elefant. Färg. Färg. Inbjudan. Inbjudan. Spela. Spela. Blåsigt. Blåsigt. Kort. Kort. Skriva. Skriva. Se. Se. Närvarande. Närvarande. Dröm. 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 Hata. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Uppsättning. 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 Lära. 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 Arm. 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 Sjuk. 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 Svår. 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 Lätt. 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 Torr. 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 Dröm. Dröm. Hata. Hata. Koka upp. Koka upp.
Uppsättning. Uppsättning. Lära. Lära. Arm. Arm. Sjuk. Sjuk. Svår. Svår. Lätt. Lätt. Torr. Torr. Hatt. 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 Törstig. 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 Ha. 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 Björn. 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 Orm. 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 Start. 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 Bakom. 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 Varm. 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 Penna. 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 Säga. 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 Hatt. Hatt. Törstig. Törstig. Ha. Ha. Björn. Björn. Orm. Orm. Start. Start. Bakom. Bakom. Varm. Varm. Penna. Penna. Säga. Säga. Ansikte.
Ansikte. Ansikte. Ansikte. Måla. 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 Tärningar. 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 Kall. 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 Kanin. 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 Middag. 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 Plocka. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Mun. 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 Gå. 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 Ansikte. Ansikte. Måla. Måla. Tärningar. Tärningar. Kall. Kall. Kanin. Kanin. Middag. Middag. Plocka. Plocka. Kolla på. Kolla på. Mun. Mun. Gå. Gå. Beröm. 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 Väska. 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 Får. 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 Kniv. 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 Kniv.
Sova. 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 Väder. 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 Fot. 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 Armbåge. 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 Ringa. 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 Köpa. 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 Beröm. Beröm. Väska. Väska. Får. Får. Kniv. Kniv. Sova. Sova. Väder. Väder. Fot. Fot. Armbåge. Armbåge. Ringa. Ringa. Köpa. Köpa. Get. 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 Punkt. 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 Dra. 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 Steka. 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 Känna. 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 Go. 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 Hoppa. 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 Grön. Grön. Grön.
grön, skicka, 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 gruta, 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 get, get, punkt, punkt, dra, dra, steka, steka, känna, känna, gå, gå, hoppa, hoppa, grön, grön, skicka, skicka, gruta, gruta, vän, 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 oroa, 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 när, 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 byxor, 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 tillbaka, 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 ensam, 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 volleyboll, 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 lila, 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 hitta, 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 mus, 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 vän, vän, oroa, oroa, när, när,
Byxor. Byxor. Tillbaka. Tillbaka. Ensam. Ensam. Volleyboll. Volleyboll. Lila. Lila. Hitta. Hitta. Mus. Mus. Näsa. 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 Golv. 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 Moster. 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 Låna. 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 Lång. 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 Kyckling. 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 Höger. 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 Kök. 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 Stark. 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 Röd. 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 Näsa. Näsa. Golv. Golv. Moster. Moster. Låna. Låna. Lång. Lång. Kyckling. Kyckling. Höger. Höger. Kök. Kök. Stark. Stark. Röd. Röd. Gul.
gul, gul, gul. Studerande, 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 studerande. Passera, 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 passera. Värma, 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 värma. Träffa, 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 träffa. Vegetabiliska, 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 vegetabiliska. Knä, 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 knä. Anteckningsbok, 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 anteckningsbok. Svart, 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 svart. Kjol, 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 kjol. Gul, gul. Studerande, studerande. Passera, passera. Värma, värma. Träffa, träffa. Vegetabiliska, vegetabiliska. Knä, knä. Anteckningsbok, anteckningsbok. Svart, svart. Kjol, kjol. Mat, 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 mat. Hög, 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 hög. Tryck, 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 tryck. Flytta, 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 flytta.
Farbror. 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 Betala. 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 Hungrig. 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 Förstå. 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 Följ. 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 Runt. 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 Mat. Mat. Hög. Hög. Tryck. Tryck. Flytta. Flytta. Farbror. Farbror. Betala. Betala. Hungrig. Hungrig. Förstå. Förstå. Följ. Följ. Runt. Runt. Efter. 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 Ben. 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 Stor. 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 Fröken. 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 Sjunga. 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 Arg. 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 Skrika. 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 Strumpor. Strumpor. Strumpor.
strumpor, sjuksköterska, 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 läkare, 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 efter, efter, ben, ben, stor, stor, fröken, fröken, sjunga, sjunga, arg, arg, skrika, skrika, strumpor, strumpor, sjuksköterska, sjuksköterska, läkare, läkare, springa, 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 räv, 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 räkna, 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 sax, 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 stövlar, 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 bra, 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 tandläkare, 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 ha sönder, ha sönder, ha sönder, ha sönder, lim, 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 nötkött, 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 springa, springa, räv, räv, räkna, räkna,
sax sax stövlar stövlar bra bra tandläkare tandläkare ha sönder ha sönder lim lim nötkött nötkött vita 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 blå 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 igen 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 klocka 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 söt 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 mage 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 skjorta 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 linjal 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 tidigt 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 grå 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 vita vita blå blå igen. Igen. Klocka. Klocka. Söt. Söt. Mage. Mage. Skjorta. Skjorta. Linjal. Linjal. Tidigt. Tidigt. Grå. Grå. Bra.
Bra. Bra. Bra. Öga. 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 Trevlig. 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 Tand. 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 Hacka. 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 Läsa. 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 Stol. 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 Tvätta. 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 Kontrollera. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Bra. Bra. Öga. Öga. Trevlig. Trevlig. Tand. Tand. Hacka. Hacka. Läsa. Läsa. Stol. Stol. Tvätta. Tvätta. Kontrollera. Kontrollera. Tycka om. Tycka om. Ut. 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 Låg. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Studie. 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 Studie.
Post. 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 Tala. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Salt. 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 Äta. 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 Sväng. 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 Ut. Ut. Låg. Låg. Skaffa sig. Skaffa sig. Studie. Studie. Post. Post. Tala. Tala. Njut av. Njut av. Salt. Salt. Äta. Äta. Sväng. Sväng. Bröst. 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 Lyssna. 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 Dyr. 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 Häftigt. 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 Suddgummi. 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 Groda. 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 Tror. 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 Ljuv. Ljuv. Ljuv.
Ljuv. Så. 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 Klassrum. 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 Bröst. Bröst. Lyssna. Lyssna. Dyr. Dyr. Häftigt. Häftigt. Suddgummi. Suddgummi. Groda. Groda. Tror. Tror. Ljuv. Ljuv. Så. Så. Klassrum. Klassrum. Jacka. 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 Lektion. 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 Tumme. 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 Blomma. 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 Förlåt. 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 Gråta. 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 Godis. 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 Göra. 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 Gammal. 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 Djur. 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 Jacka. Jacka. Lektion. Lektion. Tumme. Tumme.
Blomma. Blomma. Förlåt. Förlåt. Gråta. Gråta. Godis. Godis. Göra. Göra. Gammal. Gammal. Djur. Djur. Öra. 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 Axel. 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 Ung. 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 Peppar. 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 Simma. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Dörr. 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 Hund. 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 Kanske. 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 Ge. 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 Öra. Öra. Axel. Axel. Ung. Ung. Peppar. Peppar. Simma. Simma. Tvärs över. Tvärs över. Dörr. Dörr. Hund. Hund. Kanske. Kanske. Ge. Ge. Svag.
svag, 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 rik, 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 rik. Häst, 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 häst. Prova, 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 prova. Fotboll, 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 fotboll. Både, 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 både. Tallrik, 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 tallrik. Använda sig av, använda sig av, använda sig av, använda sig av. Kläder, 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 kläder. Familj, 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 familj. Svag, svag, rik, rik, häst, häst, prova, prova. Fotboll, fotboll, både, både, tallrik, tallrik, använda sig av, använda sig av. Kläder, kläder, familj, familj,